Lofibens Bajenfilmer Hammarby! Vad har hänt här precis? Nej, vi håller på att satsa för 10 000 medlemmar. Ja, så vad är det som har gjorts här på Södra? Vad har operationen? Medlemsinformation. Vad som är fördelarna med att vara medlem i Bayern Fans. Och på baksidan den så är det även... Vad säger man? Medlemsformulär liksom, så att man kan fylla i sina uppgifter och kunna... Och så kommer ni... Redan idag. Så kommer ni fylla i... Eller, samla... En massiv attack. Ja. Ni kommer samla in de här sen i halvlek. Alltid och efter matchen. Se till så att alla får inbetalningskort och så. Bra jobbat oss. Allihopa, grymt. Det är bara vi som är i Hammarby. Ja, så enkelt är det ju. Jonas Emelsson. Vem ska vi prata med nu? Guglielmo från Roma. Perché in Södra stadion? Ah. In English. With Michael, with Mikael. Huh? Big my friend. I come from Roma and we have very good friendly. He's like my brother, Mikael. And it's the 5th time for me here and I hope to come back again and I hope that Hammarby go in the first division. To come against Aiko, your garden. I hope to come back for the very good team and match. So you like the atmosphere? Of course. I went last year against Helsingborg. Oh, the final. Yes, you lost, but the atmosphere was incredible. Yeah. Yes. Great. Yes. Well, hope to see I you like again. Your stadium, your old and little stadium. We have not in Italy this kind of stadium. So it's very nice for me to feel this atmosphere near the players and near the field, and very nice. Great. What do you think about the game today? I don't know. I ask about it. I think Jönköping, that don't mean it's not his bad team. But maybe we will win. But I hope that Hammarby go in the first division. I don't know. We hope. Thank you. Idag så har så kommer det vara en liten förändring på läktaren i och med att Katten kommer stå och vara kapo och leda klacken. Kan du berätta lite om arbetet som ledde fram till det beslutet att man skulle göra det? Ja, det är ju mest för att uppmuntra publiken att sjunga. Så, men det är ett gemensamt beslut mellan grupperna så där. Ni hade ett möte som där det beslutades om att det här behövs för att hjälpa vi, till. Vi vill testa ifall det hjälper aktivera de supporterna som hellre kollar vad som händer runt omkring dem än att vara med och stödja Bayern och sjunga. Ja, det har ju varit väldigt lyckat på bortamatcherna, speciellt om man kunnat se de två senaste åren, att det är ett otroligt bra drag på bortamatcherna då när vi har en kapo som står och hjälper till att hålla igång draget. Precis. Så det är väl lite det man siktar mot att uppnå. Ja. Sen är det väldigt viktigt att folk förstår att det inte är att kapon ska diktera det som händer på läktaren, för det är så är det absolut inte. Det är att kapon hjälper till att få igång folk som inte står i kapon. Som kanske står och fotar, vilket väldigt många gör. Det är, nu för tiden är det mer viktigt att fota det som händer i klacken än att själv stå och sjunga i klacken. Och till slut så försvinner ju hela klacken. Ja, det är så still nu så jag har fått med fram några mer frågor. Alltså, men det är ju bra det här i alla fall att, liksom, att det tas initiativ, tänker jag. Det är väldigt... Det är bra att vara lite proaktiv, att man försöker fortsätta liksom, utveckla kulturen och hålla det igång på något sätt. Att man inte bara låter det stagnera och dö, utan att man liksom hjälps åt. Men jag vill bara understryka också att det här är ju liksom något som är gemensamt mellan ultrasgrupperna och Bayern Fans att göra det här. Ja, så är det ju. Men som sagt, det är ju ett test. Ja. Visar det sig att det inte är något,
som passar, ja. Då får vi se över vad vi har gjort för fel. Och se vad man kan göra istället. Precis. Gud, tack. Ta den här tiden att åka på vardagar, ta sin semester ut efter att det är inte bara Hammarby, utan finns det, den här passionen finns över hela Superettan. Ja, det... Över hela Superettan, kanske ta i liksom. Ja, den finns ändå liksom, och då får man ju visa upp och visa att det finns. Amen. Vi kan säga faktiskt att den finns ju faktiskt. Förutom i Bajen så finns det ju i södra. Det finns ju rätt Bråge. Det finns ju rätt många lag i Superettan. Det är ju ändå väldigt många lag som har. Alltså... Inte som Bayern är det ju inget lag i Superettan. Grejen är ju den att det är ju, om man säger, det är ju, vad ska man säga, det är, som i vårt fall då kanske det är på hemmaplan, kanske det är 50, 60, 70, 80 som gapar på matcherna. Men vi har liksom kanske 2,5 tusen i snitt. Ja just det, men nu har ni ju tappat Hargota här som har spottat in typ hälften av era mål. Alltså grejen är att jag är Hargota, du vet. Hargota är Hargota, han har ju bara spottat i mål. Jag lovar dig. Om 5-6 år skulle inte förvåna att spela i Bayern München. Vad tror ni om dagens match? Om ni får titta på matchen. Jag tror ju så här att södra har ju, de har skador. De har tappat Hargota. Vi har inget hot framåt. Det blir tyvärr, om jag ska snacka med hjärnan så blir det ju 0-1. Snackar jag med hjärtat blir så blir det ju 1-0 till södra. Men med hjärnan så blir det nog 1-0 till Bayern, tyvärr. Men samtidigt så har jag någonstans en känsla i min kropp att... att det kommer bli en sån jävla krigarseger för södra idag. Och som vi säger på ren jönköpingska, det hade varit så jävla överstöjt. Karlsson är mediakon! Karlsson är mediakon! Det är lite sjukt. Att vi kan precis ut där. Kan du på helt läktaren? Alltid på en fan. Legenda. Legenda. Yeah.
Thank you.
nummer 7, Kristoffer. Och debut idag gör nummer 20, Kristoffer Hansen. Stämningen var... Jag kan bara säga så här. Nu ska jag kliva emellan bara för att jag är lite packad och måste säga så här. Men jag säger så här. Om någon tycker att inte Danne ska stå här, då kan de konfrontera mig. Jag tror att han kan klara det själv också. Om de inte gillar det, kan de dra åt helvete. För det här är så jävla bra. Det märker man. Om man inte fattar det, då kan man fan gå och sätta sig på familjeläktaren och hålla käften. Till Danne, från mig. 100%. Love you. Tack mycket, tack. Jag såg att du flyttade härifrån till... Ja, men tyvärr läktaren är lite för stor för att megafonen ska klara hela läktaren och nå ut till alla. Så jag började här, tyckte väl att det funkade väl ganska bra. Så tänker jag flytta dit för att se om jag kan få igång den andra delen också. Och så flyttade jag tillbaka när Simpa gick, klev upp och hjälpte mig lite på andra sidan. Det kändes helt okej, det gjorde det. Jag står ju aldrig här nere så jag vet ju inte riktigt hur bra draget är, men folk säger att det var bättre, jag hoppas att det var det i alla fall. Det var ju lite meningen också att jag skulle testa båda sidorna och försöka få med alla fick höra vem jag är oavsett om de gillar eller inte och så vidare. Så att testa sig fram och se om det blir bättre eller sämre. Jag är ju helt övertygad om att det inte blev sämre drag idag i alla fall än vad det brukar vara. Det känns ju bra. Jag har gjort det här i så många år, snart 10 år på bortamatchen, men aldrig på Södersalen, så det är ju en ny grej här också att få kontakten. Men även fast det är samma grej så är det ju lite annorlunda, men det var jävligt kul, det var det. Och det är en hälsning till alla, det är bara sjunga som gäller. Vi kan inte lägga oss ner och dö, det är helt omöjligt. Vi måste köra på hela vägen. Om vi vill att spelarna ska ge hjärnet och vinna, då måste vi ge hjärnet. Så enkelt är det. Vi såg mig idag, vilken skillnad vi gjorde. Tack och gav allt. Vi vände tillbaka och fick en skillnad. Sen kan det ju... Vi låg på bra. Ja, vilken vändning av Bayern. Men sen kan vi ju... Jag kan bättre, klacken kan bättre, vi kan ju ha bättre drag. Men man ska också komma ihåg att vi ligger i Superettan för tredje året i rad. Vi har spelat ganska dåligt, tagit dåligt med poäng. Det är inte så enkelt att bara ställa om hela allt. Det tar lite tid att bygga upp det igen, det gör det. Men vi kan. Jag ser fram emot nästa match. Ja, jag med. So, one man down, still a lot of chances. Just kept him coming. How's that possible? The first half, not so many chances, still chances, but second half, one man down.
more chances, more aggressive. Good question. It's the urgency. You know, you saw the urgency in the second half, down a man, right? Yeah. And that's what we're trying to figure out. What, you know, we need to play with that same urgency early on in the game, right? We need to have that same enthusiasm, that same drive early on in the game. And when it's 11-11. And I think that, you know, we kind of changed a little how we play. We tried to get more pressure up front. We tried to get our backs forward more, and we were successful doing that. But it all has to do with the urgency and you know, guys daring to do stuff, guys trying things, guys, you know, putting forth that effort. Did you put up Christoph at the top? Like, what was the plan there? Well, like I said, you know, we thought that what we didn't want to do was give them time in the back to move the ball all around. We wanted to pressure them, so we pressured them with two. We had three in the middle and four in the back. And the idea was to get the full backs forward, almost making it a 2-5-2. Yeah, and it paid off. Christoph, like, he scored after that. So that was good. Nuts. Thank you.